Det finns ganska många tillfällen under dagen då vi ska svara på någonting. Svara ja eller svara nej. Hur är det hemma hos er när mamma eller pappa säger har du städat ditt rum nu? Ska du göra det nu då? Ja. Då har du redan gjort det, men du är ju duktig. Du är som jungfru Maria, du gör grejer. Ja. Ja. Oftast kanske det blir nej. Kan du inte duka nu? Vi ska äta snart. Nej. Eller också svarar man ingenting. Eller också säger man okej då. Idag så får vi möta en person som heter jungfru Maria. Och hon är Jesu mor. Hon är Guds moder eftersom Jesus är Gud. Och hon svarar ja. Men det är ett stort svar eftersom det handlar om hennes hela liv. Och vi får också ett sånt tilltal, en fråga från Gud, vad vi vill göra med vårt liv. Och han har ett projekt för varje människas liv. Vissa människor är kallade till att gifta sig, till äktenskap för att bilda familj. Andra att gå i kloster till exempel, som Pater André och jag har gjort. Eller bli präster, det har vi också gjort, säger jag till. Men det behöver inte vara de där stora grejerna som man ska svara ja till. Men ändå finns det någonting för alla människor, och särskilt för oss som är döpta. Är ni döpta allihopa? Det vet ni att det är. Det är bra det. För döpt, det betyder att man tillhör Gud. Och idag ska vi ha dop. Ni ser där att dopfunten är förberedd. Efter mässan så ska vi ha dop. Och då blir man så att säga en medlem i Guds familj. Och Gud har sagt någonting till Guds familj redan från första början. Och det är ju flera tusen år sedan. Och då sa han till dem, vill ni lyssna på mig? Ja, säger folket. Ja, klart att vi vill lyssna. Vad vill du Gud för någonting? Och han säger, ni ska älska mig av hela ert hjärta, av all er själ, av all er kraft, av allt ert förstånd och er nästa som er själva. Det dubbla kärleksbudet kallar vi det för. Och det är klart det är väldigt sådär generellt. Vad innebär det för någonting? Det är lite svårt att förstå om man inte har några konkreta uppgifter här. Men vad är det Gud vill? För Gud vill någonting och han vill att vi svarar ja. Om vi tror på honom, då ska vi svara ja på de här sakerna. Det är inte alla kristna som är lite medvetna om det här. Vad det är för någonting? Jo, men det är väldigt konkret. Det kallas för 10 Guds bud. Har ni hört talas om 10 Guds bud? Det har ni. Nämen, jag vill applådera för det. Det var ju jättebra. De vuxna, de tittar bara ner, ser jag här. De har nog inte hört talas om 10 Guds bud. Då får vi påminna om detta, eller hur? Mm. Och Gud är väldigt konkret. Alltså så säger det första, du ska inga andra gudar ha jämte mig. Det är många människor, även de som kallar sig kristna faktiskt, som tycker att andra människor eller prylar eller att leva på ett visst sätt, att det är viktigare än Gud. Och då har de sagt nej. Då gör de inte som Maria, de har sagt nej till Gud. Men de säger kanske ändå, nej men jag tror på Gud. Jag är kristen. Men ändå säger de nej. Rent praktiskt, därför de låter andra människor vad de tycker och tänker och går efter hur de lever. Och då har de sagt nej till att ha andra gudar. Det är Gud. Man behöver inte tänka på att det ska vara statyer eller andra liksom, gudar från andra religioner. Nej. Det är många av dem som inte tror på gudar i alla fall ändå. Utan det här handlar om just vad är det som är det främsta i mitt liv. Om någon kommer och säger, du ska du med, vi har en möjlighet att ta någonting här liksom, och det är bra att säga. Och säger, nej, för Gud vill inte detta. Jag vill inte göra det, för Gud vill inte det. Och det är att säga ja till Gud. När man säger nej oftast till människor, inte till föräldrarna nu som jag sa i början, när de vill att du ska städa eller du ska hjälpa till, då ska det vara ja. Men ibland för andra människor som vill fula saker, som vill saker som inte är enligt Guds vilja, då ska vi säga nej. Till andra människor ska vi säga nej många gånger. Det är väldigt viktigt, för annars så säger vi också nej till Gud. Att säga ja till Gud är att göra vad han vill, för han vill bara väl.
Den andra, du ska inte missbruka Herrens, din Guds namn. Det var många gånger i Sverige åtminstone att man använde djävulen som liksom starkt ord och så. Men ibland så kommer det ut, åh herregud, säger hon. Och ibland när folk kommer och biktar sig, detta, jag har sagt det väldigt många gånger. Jag måste säga, gör det till en bön då. Om du säger, åh herregud, hjälp mig till exempel. Herregud, välsigna mig. Då har du gjort det till en bön. Då har det blivit till någonting gott. För ibland det kan vara lätt att det kommer ut så här. Men missbruka Herrens namn, säger den katolska katekesen, är inte bara att använda Guds namn. Det är när vi använder andra människors namn som är skapade av Gud för att håna dem, för att säga någonting fult om dem. Då ingår det i andra budet, du ska inte missbruka Herrens, din Guds namn. Det säger den katolska katekesen. Så ni vet det, att säga ja eller nej till Gud, då får vi vara verkligen försiktiga. För många gånger, jag säger inte ofrivilligt, för många gånger är det just frivilligt, så säger vi nej till Gud. Även om vi säger, nej men jag tror på Gud, jag tillhör Gud, jag är kristen. Och i praktiken är man det inte. Tredje, tänk på att hålla sabbatsdagen helig. Ja, vi kallar det inte för sabbat. Vad kallar vi den dagen som är helig under veckan? Vad kallar vi den? Söndag, ja. Därför att vi firar den dagen då Jesus, vadå? Vad hände på söndagen? Jesus uppstod. Det är därför vi firar söndagen så helig. Men Guds bud om vilodagen, sabbaten, gäller ännu. Det vill säga för söndagen. Vi ska inte göra sånt arbete under den dagen som vi kan göra under de andra 6 dagarna. Man får inte jobba i trädgården. Man får inte tvätta. Man får inte måla huset. Man får inte reparera. Det är många saker för man ska vila. Och vila gör man enligt Guds vilja, att delta i gudstjänsten, man ber tillsammans och har roligt i familjen. Man har roligt tillsammans i familjen, umgås med familjen. Många gånger är det så idag att det är många som inte umgås så mycket i familjen. Och det är väldigt viktigt att man gör det, och Gud vill att det ska vara så. Fjärde budet, visa aktning för din far och din mor. Och då så står det en väldigt lång ramsa efteråt, så att du får leva länge i det land som Herren din Gud ger dig. Det vill säga han förmanar oss hur viktigt det är att vi visar respekt och kärlek till våra föräldrar. Gör ni det? Ja, det var tveksamt. Är det ja eller nej på denna punkten? Ja, det är klart. Det är inte de som har skapat oss, föräldrarna, men de har varit medarbetare till Gud så att vi finns till. Och Gud kräver respekt för våra föräldrar. Han kräver respekt för våra föräldrar. Ända tills de dör, så även när de är jättegamla, vi ska alltid respektera. Vi ska be för våra föräldrar att det går dem väl, att de blir välsignade. Då gör vi vad Gud vill. Min mamma, vadå? Min mamma vet om det. Din mamma vet om det, att du älskar henne. Ja, det är jättebra. Det hoppas jag alla mammor och pappor vet, att ni älskar dem. Ja. Och sen säger det något annat jättedramat. Du ska inte döda, du ska inte dräpa. Och Jesus säger någonting om detta. Det räcker inte att du inte gör så att någon dör. Du får inte hata någon. Om du hatar någon, då har du redan dödat den människan, säger Jesus. Så viktigt är detta med kärleken. Och det är ibland så att även kristna får den här tanken, liksom, någon som har gjort mig ont eller någon som har sagt någonting som sårar mig. Och så jag tänker, hoppas det går honom illa. Hoppas han liksom trillar på isbiten där så han slår sig till exempel. Men det får vi inte. Då säger vi nej till Gud och gör vi inte som Maria och säger ja till Gud. Därför, vad gjorde Jesus när de korsfäste honom, satte honom på korset? Vad sa han om dem som gjorde honom illa? Fader,
Fader, förlåt dem, för de vet inte vad de gör. En kristen som inte kan säga samma sak är inte mycket till kristen. Det är jätteviktigt att säga ja till Gud, som Maria. Du ska inte begå äktenskapsbrott, och i sjätte budet det handlar om att vara kysk, att kroppen är tempel. Det finns många människor som gör saker och ting som de inte ska göra, och många som förleder andra att göra saker som inte är väl. Och då säger jag, men vad är det för fel med att ha sex innan äktenskapet eller titta på pornografi? Eller... ja, det kanske inte skadar samhället, men Gud vill det inte. Detta är svaret. Och det som Gud inte vill, det är fel för oss. Jag har inte alla argument för allting, men någonting vet jag. Om Gud har satt det här budet, då är det precis som de andra. För att Gud inte vill det. Du ska inte stjäla. Det har jag redan sagt. Ibland säger en liksom, titta, godiset ligger här i den stora disken. Det gör väl ingenting om jag smakar på en godis. Affären är så rik ändå. Då har du stulit. Då har du stulit. För det är inte ditt. Har du inte betalat för det, så är det inte ditt. Det är att stjäla. Och en kristen som stjäl, ja, han säger nej till Gud. Nej, jag gör vad jag vill. Det har Gud, har inte du med att göra. Tycker ni att en kristen då? Är man kristen då? Titta här, de vet. Duktiga. Du ska inte vittna falskt mot din nästa. Många gånger så talar vi alldeles för mycket om andra människor. Vi talar med våra kompisar till exempel. Hon är dum. Hon är dum. Titta vilken fula byxor hon har. Titta hon, hur klär hon? Har hon hittat de här i soptippen eller? De här kläderna, vad är det? Detta är ett bud. Jesus säger, du ska inte tala om andra. Har du inget gott att tala om andra, håll tyst. Detta är vad Gud säger. Håll tyst. För att du säger nej till mig. Kan du inte säga någonting positivt om andra, var tyst. Så säger du inte nej till Gud. Det allvarliga saker är det här. Att prata om andra människor är någonting mycket allvarligt. Och Jesus har sagt och varnat oss i evangeliet. Så som du dömer andra människor, så ska jag döma dig. Jag ska slänga tillbaka dig i ansiktet på dig. Tro inte att du kan viska någonting, för jag ska ropa ut det från taken, säger Herren. Alla ska få veta det. Det är allvarliga grejer det här. Mycket allvarliga saker. Det är allt för lätt att prata om andra, att bedöma andra, att döma andra. Det är jätteenkelt att göra. Man säger negativa saker om andra. Akta er för det. Akta er för det. Gud vet precis allt vad vi säger. Även om vi viskar, han hör det. Så akta er för allt i världen för detta. Sen 9 och 10, de två sista buden, handlar om begär. Att liksom vara avundsjuk, att vilja ha. Och varför ska man gå omkring och vilja ha sådant som andra har? Och så det är klart att det skulle vara fint att ha en bättre bil, det skulle vara en bättre bostad, finare kläder och olika, mer pengar, allt möjligt så här. Eller de som är gifta säger, tänk om jag hade en annan hustru till exempel. Eller hustrun säger, tänk om jag hade en annan man. Vadå? Gud har gett dig det du behöver i livet och också det du har arbetat för. Men att inte liksom hela tiden vilja ha och ha och ha och ha. Detta är som Gud säger, då är inte jag på första platsen. Alltså det knyter ihop det första budet. Alltihopa knyts ihop. Så kära vänner, idag när vi firar Jungfru Maria som säger ja till Gud, och det gjorde alla de heliga, det är också vår uppgift. Då blir vårt liv stort och viktigt. Då har vi gjort något, sen när vi dör, för vi ska alla dö, då har vi tänkt, nu har jag gjort någonting för Gud. Jag har kunnat liksom få ihop mitt liv. För att om jag bara har sagt nej, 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 nej till Gud, då har jag ju misslyckats. För jag blev skapad för detta ända, att säga ja till Gud som Jungfru Maria. Vi hoppas nu att hon ber för oss, och det vet vi att hon gör. För hon älskar oss alla som en mor. För Jesus har sagt på korset till Johannes, se din mor. Och till Maria,
se din son. Och det gör hon. Hon ser oss som sina barn allihopa. Särskilt alla döpta människor. Och det är vi. Men låt oss också likna vår moder i himmelen, Maria. Att alltid säga ja till Gud. Inte trotsa honom på något sätt. Så att vi också blir välsignade. Amen.